Hej hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Idag så ska vi göra till Oskar laga mat. Vi måste fixa ett intro för den där. Oskar laga mat. Okej, idag ska vi göra chili con carne. Titta. Vet inte riktigt vad jag behöver. Nej, men jag behöver bara såna här banor, vita bönor. Perfekt. Sen har vi special ingredients. Jag vet inte vad som heter. Ja, jag fixar med. Vi har sån här habanero. Här vi får upp skålskalan. Jag vet inte riktigt hur stark den är. Kanske slå på. Nej, jag vet fan. Ja, så sen behöver vi ha jag vill faktiskt vad behöver vi ha? Du kan prata. Okej, vi behöver två vita bönor. Sen ska vi ha en gurka, vi måste göra sallad eller hur? Ja, lökar. En lök, okej. Tyvärr så vet inte jag riktigt. Jag vet inte hur man lagar med. En gurka. Vi måste ha sallad. Vi kan ta vi tar en gurka, det blir bra sallad. Morot. Vi behöver morot också enligt våran mästerkock. Ja, och sen så ska vi ha gurka och morot. Jag tänker vi skär gurkan. Så. Här kan man ta och äta. Men nu behöver jag ha den här. Och sen sen behöver vi ha den här. Det här är en ja. Vi ser inte detta hemkunskap till läraren, hon blir glad. Okej. Grej nummer två är att ta den här kuffersen. Vi behöver ha en kniv. Här fick vi en kniv. Sen behöver vi öppna den här. Så. Så här är någonting. Vi tar allting. Fan. Så. Vi tar allting. Det blir bra. Smör. Ja, vi hade olja. Så. Då tar vi lite olja. Ja. Olja. Öppna maten. Så. Hur mycket sån här tar lite grann. Så. Ska du sluta låta? Snälla. Ja. Nu ska vi sätta på plattor. Så. Gurkan håller vi på med. Fixa gurkan. Jag tycker att gurka är ju så gott. Gurka är ju gott. Oj, gott. Gott. Så jag tänker. Prova. Va? Ja, nu. Ska vi prova? Här, vi har sån här tydligen, vi skulle prova den här. Så vi tar upp den här. Ja, om jag har lite ljud så är det morsan som försöker berätta vad jag ska göra. Vi tar lite sån här. Ekologisk. Det luktar, vet du, sån här tacokrydda. Ja. Ja, men vi tar i lite sån här. Ja, vi tar i allting, det är lika bra. Behöver man ha vad heter det? Här har vi, kommer in en sled. Sen är det väl bara att börja hacka den här lite så här.
Nej. Så, det var. Så någonting. Under tiden den håller på kan vi fixa klickan. Betala och klipper upp den. Nu rycker du den, men det är lätt. Vi tar och gör så här. Så, och sen då. Fine, så har vi gurka här. Kan den vara tyst? Här lägger vi in i kylskåpet. Sen. Vänta här en sekund. Sen behöver vi hjälp. Vi klarar inte det här själva, så jag hämtar lite kompis här. Så. Han kan få kniven. Ja, vi har en Jockeboy med oss. Som bara clickbait. Bra mysningar. Så, sen tar vi sån här. Det ser ut som någon har skitit i den, men det är lugnt. Det luktar som en tacos. Vänta. Ja, titta, man ser hårda. Så, nu måste vi röra om här. Shit, den är ju fan skithård. Ja, vi behöver göra ris. Då behöver vi riset här. Ris. Men allt kan du... Sluta med dina så, vi tar en recept nu. Jag tror man brukar ha en deciliter eller något. Men vi tar lite grann. Så till den. Till tre deciliter. Okej, vi har deciliter mått här. Till ner. Låser. Jag hittar inte. Wow. Så, sen tar vi den här. 3 deciliter. Så. Sen tar vi allt här. Så, sen lite olja. Bara en liten sprätt sådär. Så. Sen flyttar vi på dig. Sen behöver vi ha vatten. Vi behöver ha ungefär sådär. Någon bra. Oskar lagar tacos. Oskar lagar. Alltså det här ser inte bra ut. Den är fucking bränd. Ja. Sen behöver vi ha den här på plattan nummer 3. Var noga med det. Jag lägger recept för det här i kommentarerna. Eller vad säger man? I beskrivningen. Jävla plast. Vi kan ta och snabba ner den här. Den här är ju jättestark. Så. Man får chilla lite när man håller på med den, så man ska vara så väldigt lugn och ta hand om den. Och sen bara har man kniven och... Det var... Nej, det är ingen bra. Man ska ta det nu. Så. Här har vi dem. Vi kan äta den. Nej. De här ska man ge till råttorna. Råttorna? Nej. Vi behöver ha en skär platta. En sån här. Vad kan vi ha? Här. Då byter vi bort. Smack. Vi tar den här och sen... Kan vara bra att ha en ny kniv. För man kanske inte ska använda samma för samt olika här. Så här. Jag tänker att det inte blir... Den kniven dör man av. Så. Man behöver inte ha så mycket av den här. Jag tänker att vi tar typ hälften. Sen kan vi smaka lite också. Det är ju paprika alltså. Det är ju lugnt. Det är paprika. Jävlar, det var lite pansar. Så, vi skär upp den här lite som har kunnat mitta. Ja, det var svart.
Nej, jag ångrar mig. Okej. Nu ska jag... Okej, jag kan inte rekommendera habanero om ni inte, om ni verkligen inte... Vi tar det på. Tar det på fortsätt. Ja, det är inte. Ja. Ja, vi ska inte ha så mycket. Åh, oh, shit. Ah, nej, förstår inte hur på. Ja, vad ni gör var inte jättegott, men vi måste fortsätta med maten, måste bli klar. Så. Men det till en... Fan vad varmt det var. Jag vet inte, jag måste äta bröd. Tänkte rekommendera habanero. Men... Jävlar. Den här kanske är klara med den här nu. Det är så. Men det bränner det hela köttet. Ja. Det här är helt sjukt. Ja, men måste bli klart som sagt. Kål. Kål. Vad är kål? Vi har ju en vegetarisk kannibal här. Här har vi... jag ligger bort den här. Man ska inte tro att det är paprika. För det är inget skönt. Vad tog ni på vägen? Fan vad är det? Jag har inte ätit något, för det är ju mer där. Så. Va? Nu ska jag göra lite här. Nu är det hela i lite här.
Så. Så. Mer bröd. Sen ska vi ha... Ja, nu spårar den här lite mycket, känns det som. Men här håller vi på. Jocke var ju med oss. Han har råkat bli knivhuggen här, men det är lugnt. Vad gör han nu? Ja. Va? Aha, jag har bröd där. Ja. Det här ser riktigt bra ut här. Förutom att det är lite rött, men... Lite mer bröd. Så behöver vi ha den här. Det är tomatsås. Vita bönor i tomatsås. Hur många behöver vi? Vi tar två. Det ska ju räcka till en till, sa hon. Om du hörde det. Det lät så här. Mi. Vad fan är det här? Ja. Vi har fått smör på tröjan någonstans. Men det är okej. Okay. Så. En morot. Just den här ska vi rida. Okej, vi måste rida morot. Så. På en skärbrappe kan man bra. Vi gör lite ost av den också. Så. Så. Nu kan vi ta jävla skålar. Vi tar och klipper upp den här. Jag tänker vi kan ha i den nu. Det ser ju bra ut. Nu måste vi... vi kan... Så. Sen är det bara att göra så här. Det går för långt. Men herregud. Måste jag öppna den? Ah, ja, det är vi. Halv åtta hos mig. Halv åtta hos mig. Så. Så, och sen börjar vi ha den här. Burkan, jag vill ta bort den där biten. Så. Så. Och sen ska den här i här. Den ska i här. Inte hela, tänkte hon säga. Men vi tar lite grann sådär. Så. Resten tar vi här i. Och så lite här. Så.
nu är vi klara med den. Nu är vi gott. Så. Det är sitt. Det är bra. Vi tar lite mer bra. Och nu är det väl bara att vänta. Tror jag. Vi kan ta i... ja. Vad står timing på den här? 20 minuter. Ja, men jag tror det här får räcka för den här videon. Tack för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera. Och sen syns vi i morgon. Eller vid nästa video. Hej då.